They tried to make me go to rehab. I said no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, no, no, no. I ain't got the time, and if my daddy thinks I'm fine, they tried to make me go to rehab. I won't go. Okej, god morgon allihopa denna tidiga morgon. Roligt att ni har orkat gå upp och att ni har kommit hit för att lyssna på det här samtalet om intersektionalitet. Klara Berglund heter jag och jag är generalsekreterare på Sveriges kvinnolobby och det är vi som ordnar den här konferensen. Och vi har lagt det här passet nu för att vi alla ska kunna lyssna på det som ett plenumpass och inte som ett parallellpass. Och vissa av er kanske var med på sista passet igår och då inledde vi ett samtal om intersektionalitet och då fick vi följa med in i Gertrud och Yvonnes vardagsrum och lyssna på deras och deras gästers perspektiv. Men intersektionalitet handlar just om många olika perspektiv och hur de samvarierar, så att nu har vi med oss lite fler perspektiv på den frågan och så kommer vi fortsätta det samtalet. Det kommer finnas utrymme för lite frågor på slutet också. Och de som vi har med oss här idag, det är Anna Grotta-Sandqvist som är ordförande för lobbyn. Och Anna ersätter Helene Nymansson som finns med i programmet och som jobbar på SKL som har fått förhinder. Och sen har vi Maria Johansson som kommer från Forum Kvinnor och funktionshinder. Sen har vi den här tomma stolen som ni ser. Där sitter Victoria Cavesa som är på väg hit från tåget i en väldig fart. Och sen så har vi Finn McKay, and she is a researcher activist. She's a researcher at the University of the West of England. And she's also written a book called Radical Feminism. If you haven't read it, you should. After you've heard her speak, you will definitely want to buy it. As you can understand, we will have this seminar in Swenglish, so some parts in English and some parts in Swedish. But we thought this is quite a theoretical discussion, so it's good for us to have it also in Swedish. But Finn's part of the seminar will be in English, and then we will translate for her simultaneously, and then she will come back at the end. Med det sagt så tänkte jag att vi drar igång. Och det första som kommer hända är att vi ska få lyssna på Finns inledningsanförande. Så the floor is yours. Okay, thank you. Thank you. And good morning. Well, firstly, I'd like to point out that I'm Scottish and that Scotland voted overwhelmingly to stay within the EU, as did the city of Bristol, which is where I now live. But I think actually the Brexit referendum has a lot to do with intersectionality that we're talking about this morning, because it exposes a psychic legacy of empire and an aspiration for the privilege of the unmarked and the power to name who is other. But that's another debate, and we might get into that in the questions. But yeah, basically I want to say I apologize for the contribution of my country to our global woes. So intersectionality is about how power works within and between social groups. And the term itself was coined by black feminist legal professor Kimberly Crenshaw in a 1989 article, which was on the discrimination of black women in employment. And she pointed out that women could only pursue legal redress either as women or as black people, but not as both. And the employers therefore evaded any penalty by simply highlighting positive experiences of women and black people in their company. And it mattered not that those black people were men and those women were white. So what the law lacked, Crenshaw said, was an intersectional approach to identity. And that meant that people were falling through the cracks of equality legislation. She didn't make a call for identity politics,
And in fact, Crenshaw, who coined the term intersectionality, advocated a move away from identity politics. And by that term, I mean the competition between marginalized identities, an approach that leads to what we know as so-called oppression Olympics, or the hierarchy of oppression. A competition amongst these so-called equality strands that ultimately leaves all of us stranded. Now, unfortunately, much policy architecture and equality legislation encourages this competition, and it splits people apart into boxes, and it tears social movements apart. That was never the aim of intersectionality. It's an approach that calls upon us to be reflexive and empathic, to recognize where some elements of our own identity mean that doors are opened for us, and how other elements of our identity may be met with barriers. All of us are intersectional. We all have a social class background, an ethnic identity, a sexual orientation. We have degrees of caring responsibility. We have economic security, or we don't. All identities are fluid and in flux. We age, our religious beliefs may change, our caring responsibilities change, we may need care ourselves. Those aren't clunky, separate identities, they're human characteristics that make us who we are, and they intersect and they are holistic. Yet there's often debate in academic and policy circles about the differences between different categories and the roots of disadvantage, the location of oppression, and what is social and what is founded in biology. But when we step back, all these inequality strands are social. The roots of all oppression is social because the response to the variety of human identity is societal. Being born with black or brown or white skin is in itself neutral. Being born female or male is in itself neutral. Forming safe sex relationships, being born with or later in life having illness or disability, following a particular religion or none. It is how society responds to these features that matters. And society for millennia has chosen to respond by ranking. A ranking that is constructed in the image of those already in power, a ranking that protects and maintains the status quo. Society chooses how to respond to the gender lottery of birth, prescribing males as winners. Society ranks skin tone to maintain historical and current white supremacy. Society excludes certain bodies, physically disabling them by blocking their access to transport, to culture, to toilets. Society responds to those born into poverty by acting like they brought it upon themselves and determining to keep them poor. It is perhaps no coincidence that these equality strands are also referred to in some policy and law documents as protected characteristics. The word protect is important here because it indicates attack, it indicates harm, and what people need protecting from are the false binaries writ large on our world, are the fault lines that our society has constructed along the lines of sex and race and class. It is not the identities themselves that are the problem as such, yet they are treated as just that. They are pathologized as if they are some sort of unfortunate disorder requiring benevolent mitigation. Identity can be a source of pride. Pride in the legacy of the work and struggles of one's ancestors that resulted in us being who we are. Pride in the resistance and activism of one's community that has enabled us to be where we are, indeed to be here at all in many cases. And there is rightly pride and pleasure and passion in culture and heritage. And intersectionality was never about saying that none of that mattered. It was never about saying that all identities are the same, or that everyone is equally unequal, or that all discrimination can be treated generically. Because to say that we are all oppressed is actually to say that none of us are, because it erases the lived experience of sexism, of racism, of homophobia.
Now, in her work, Kimberly Crenshaw was concerned that social justice movements were being held back. And she wrote about how the women's liberation movement was being held back by internal racism, and how the black power and civil rights movements were being held back by internal sexism. She spoke about the machinations of racism and patriarchy unapologetically, and she never suggested that those terms were redundant. Yet there are mobilizations today suggesting just that, claiming that because human identity is so unique and fluid and intersecting, we cannot mobilize. And in the women's liberation movement, that translates into attacks on women-only space, into accusations of sexism against men, and into charges of backward essentialism and protectionist isolationism of our movement. The theory goes that if we are all so intersectional and different, then we can't speak as women, reducing all of our struggles to some sort of chance individual power relationships. Well, it is not chance that we still do not have equal pay. It is not chance that the World Economic Forum suggested that political and institutional parity could take over 170 years to manifest. It is not chance that male violence against women is one of the biggest killers of women worldwide. These are not natural phenomena. They are symptoms of patriarchy. And social movements respond to injustice. They rise up around imposed labels. They didn't create the labels. And resisting oppression on the basis of identity is not the same as bringing the identity into being. And our movement is a collective response which must not be undermined by a fracturing individualism that tries to pit one group against another, which takes a zero-sum approach to human rights, as if rights for one group must always be taken from another, as if justice is finite, as if there aren't enough rights to go around. Now, in policy terms, that means not pathologizing the identity, but starting with the issues, whatever they may be, and then considering how structural inequalities may ease or hinder people's ability to respond to situations, while remembering always that mitigating harms can't go on forever. We can't afford people like you tirelessly putting sticking plasters over social wounds. The aim always is to reduce and to end the structural inequalities in the first place. And any move towards that is good for everyone. So while none of us can speak for others, we can and must speak out, perhaps now more than ever. And it would be a terrible irony if misguided translations of intersectionality led to silence and stagnation when it was meant to achieve the very opposite. Thank you very much. Thank you. And before we let you go to our translator on the first row, I will have some follow-up questions for you. So first, because you mentioned identity politics in the beginning, so would you say that identity politics and intersectionality is the same, or it can be, or for some groups it's the same, or how is it connected? Yes, they're not the same, because the end point of identity politics is ultimately that no identities matter, that everybody is the same, that it's all down to individual power relationships. And many movements are trying to suggest that terms like patriarchy is out of date, that there are so many different forces against us and we're all so unique, we shouldn't speak about outdated things like patriarchy. But the end point of that is all identities cease to matter. And there really can be nothing more dangerous in a movement than trying to pull the very fabric out of another social movement by saying the basis for your oppression does not exist. Well, we all know in our daily lives that those oppressions do exist, and we will need to carry on using those terms, because we may say the term is old-fashioned, but patriarchy isn't. If anything, it's going through a bit of a resurgence. Yes.
Also, I wanted to ask you this: what you explained is that intersectionality has transformed into something else, some aspect that it was meant to be. And the question is that: did we do it ourselves, or did someone else do it for us? Who did this? Well, that's a very good question. I mean, I think a lot of it has grown out of very liberal, individualistic interpretations of feminism, and also a backlash against feminism and a backlash against the progress that has been made for all oppressed groups. We talk about feminism in waves. Do you have this in Sweden? You know, in the UK, we're apparently in a third or a fourth or a fifth wave. The number seems to rise every week, according to the media. And the more that feminism becomes co-opted and mainstreamed, the more it seems to be emptied out of any of its revolutionary potential and power. And I think that part of that backlash to feminism, sadly, has been this attempt to turn feminism into an individualist movement about choice and consumerism and expressing ourselves through the choices that capitalist society gives to us. So yes, there's been a lot of things going on. And of course, the elites, institutional forces have pounced on that interpretation of feminism. And are only too happy to mobilize a call for women's rights and protection for all sorts of things, to war, to invading countries, to blocking asylum seekers and refugees, to defend our women. Great, thank you. So we will invite you back up in the, towards the end of the conversation, and you will get to comment on some things that the other speakers have said. And with that, I will switch to svenska. Och nu så ska ni andra i panelen få i ett första anförande tala om liksom, vad tycker ni att intersektionalitet är, och också om ni vill kommentera på någonting av det som Finn har sagt. Och jag tänkte att vi börjar med dig, Victoria, om det är. Okej, nu hörde du bara... Nej, vänta, vi börjar på andra sidan eftersom du kom sist här. Okay. Så du kanske behöver samla dig. Nej, jag är samlad. Du är samlad, okej, kör. Kör. Jag är alltid samlad. Ja, jag tycker det var väldigt intressant att få höra just ett lite mer internationellt perspektiv på intersektionalitet. Och min ingång i intersektionalitet är då från ett svart feministiskt perspektiv. Jag är svart feminist och en antirasistisk feminist. Och jag har även en postkolonial ingång i feminism. Och för mig så är intersektionalitet ett verktyg, ett analysverktyg för oss som jobbar med jämställdhetsfrågor, för att kunna förstå hur ojämlikhet ser ut beroende på var kvinnor är positionerade när det gäller olika maktordningar, och hur det här tar sig uttryck i att vi har olika livssituationer och livschanser. Och det är ett analysinstrument för att hjälpa oss förstå olikhet mellan oss, inom olika grupper och mellan olika grupper. Och också, det handlar väldigt mycket om att den här förståelsen ska ju leda till någonting. Det ska ju leda till att vi både förstår hur vi privilegieras och också hur förtryck ser ut. Och att den kunskapen kan hjälpa oss att bilda koalitioner, och att vi kan också då lära oss att erkänna varandras olika positioner, att ha ömsesidighet, att ha respekt, och att hitta de här beröringspunkterna så att vi kan på olika sätt ha vad jag kallar för en intersektionell solidaritet i rörelsen. Och då när jag säger rörelsen, då menar jag den feministiska rörelsen. Så att det handlar väldigt mycket om att ge plats till de som inte är privilegierade, och att också förstå sin egen privilegierade situation så att man kan använda den makten man har till att förbättra andra olika kvinnors livsmöjligheter. Mm. Så, bara lite kort så. Perfekt, tack.
Du var ju inte här liksom, när jag presenterade dig när det var en tom stol här. Mm. Så att jag sa nog inte det nu, men du är både representerar feministiskt initiativ och sen så är du också forskare och genusvetare från Södertörns högskola. Ja, stämmer ja. Bra. Men tack för det. Då går vi vidare till Maria. Mm. Jag tänker så här att som kvinnor så har vi ju väldigt mycket gemensamt. Men vi är ingen homogen grupp. På samma sätt är det ju bland flickor och pojkar, kvinnor och män med funktionsnedsättning eller personer med annan etnisk bakgrund än svensk. Så varje diskrimineringsgrund har ju en spännvidd. Sen finns det strukturer som diskriminerar och utestänger. Och de är ju de samma. Jag ser väldigt stora likheter mellan alla diskrimineringsgrunder. Så att för mig, jag ska säga så här, det kanske låter lite naivt, men för mig har ett intersektionellt synsätt varit en självklarhet långt, långt innan jag hade hört begreppet och innan jag visste att det fanns och innan jag förstod vad det betydde. Och det är ju givet att om vi då tittar utifrån att vara kvinna och ha en funktionsnedsättning så har ju kvinnor med funktionsnedsättning samma drömmar, samma livsmål som kvinnor utan funktionsnedsättning, som kvinnor i alla åldrar, som kvinnor med olika bakgrund. Alltså vi delar ju väldigt mycket, men beroende på vilken diskrimineringsgrund man tillhör så kan det vara strukturer eller regler eller fördomar som faktiskt gör att man inte riktigt får tillgång till de här drömmarna eller sin egen delaktighet och självständighet. Och om man då ska prata om, så du hade ställt en fråga där, Klara, om i praktiken. Och det första praktiska steget är ju faktiskt att vara medveten om att vi människor finns och ingår i alla de här olika delarna. Många gånger är det flera olika samtidigt. Att väldigt enkelt, väldigt basic, tänka tillgänglighet. Exempelvis, hur är det med vår verksamhet? Kan alla komma in där? Välkomna till alla. Har vi en mångfald med våra anställda? Hur gör vi när vi bokar konferenser? Kan alla läsa det som står på vår hemsida? Och så vidare. Men sen också då naturligtvis beroende på vad man jobbar med, skaffa sig kunskap. Jobbar man med våld mot kvinnor så måste man se till att man också har koll på de speciella, specifika situationer eller fenomen som också omfattar kvinnor med funktionsnedsättning som är utsatta för våld. Men det mest basic är att man faktiskt överhuvudtaget kommer ihåg att det är precis lika vanligt att kvinnor med funktionsnedsättning utsätts för våld. I vissa åldersgrupper vanligare. Att man, alltså vi måste hela tiden... Magdalena Andersson sa igår, jag var inte med vid det tillfället, men jag har läst på Twitter att hon sa det här att jämställdhetsperspektivet måste genomsyra varje centimeter av den offentliga förvaltningen. Och det håller jag verkligen med om. Men på samma sätt så måste också funktionshinderperspektivet genomsyra varje centimeter av den offentliga förvaltningen. Vi måste ha alla de här perspektiven med oss för att vi inte ska utestänga eller diskriminera. Mm. Så är det. Mm. Tack! Vi får anteckna det där med hemsidan. Anna, varsågod. Ja, jag tänker egentligen jag bara instämma i det som de andra har tagit upp. Alltså, vi är alla sammansatta varelser, tänker jag. Och beroende på vilken ingång vi tar så ser vi olika saker. Jag brukar tänka på, men som barn, jag hade sån här kaleidoskop, ni vet. Om man snurrar på det, med en massa prismer inne, så snurrar man ett varv. Liksom, så följer ut olika mönster och så snurrar man lite till. Och så där tänker jag
kring oss människor. Vi är liksom de här sammansatta varelserna. Och beroende på vad vi går in och tittar på, går vi in utifrån funktionsnedsättningen eller utifrån kön eller utifrån en flerkulturell bakgrund eller det kan vara, så ser det där lite annorlunda ut. Men allt det där är vi. Så. Och men det som sysselsätter mig mest, jag tänker att vi har alla olika ingångar här. Victoria och Finn är forskare och du kommer som från kvinnorörelsen och från, vad heter det, från funktionshinderrörelsen. Jag sitter ju här också för kvinnorörelsen, men jag tänker i grunden så är jag väldigt mycket en byråkrat. Så att jag har det med mig också. Och då är jag upptagen av just, alltså hur översätter vi och hur gör vi det möjligt, som Magdalena Andersson sa, vi ska ge den offentliga förvaltningen, och inte bara den tänker jag, samhället ska genomsyras av jämställdhetsperspektivet. Hur gör vi det då? Och det tänker jag, det är jag upptagen av. Och då blir jag också lite så pragmatisk. Att, jag tänker att vi har ett antal grundläggande ordningar som spelar roll i olika samhällen. I vårt samhälle just nu så definitivt så spelar kön roll. Jag tänker flerkulturell bakgrund, vi har social bakgrund och så. Som samhälleliga strukturer som vi alltid måste klara av att ta hand om. När vi bereder ärenden, när vi beslutar och sen när vi genomför och möter medborgare och brukare. Sen beroende på vilken verksamhet det handlar om så behöver vi också plussa på ytterligare. Och det är det som jag tänker är utmaningen. Hur gör vi det möjligt? Och jag brukar nästan alltid se liksom konkreta personer framför mig från min kommunala vardag. Och ofta så tänker jag på chefen på ett äldreboende. För det är hos henne, det är nästan alltid en hon. Hon har typ 40-50 medarbetare. Väldigt många är ju sjukskrivna för man har taskiga arbetsvillkor. Så att man ringer in timmisar och man ska få ihop det där. Det är hon som i sin vardag ska klara av att översätta de här styrdokumenten, de här budgetförutsättningarna, alla de ambitioner som vi har som tjänstepersoner, som politiker. Hur gör vi det på ett sätt så det är möjligt? Och då måste vi vara pragmatiska och väldigt skarpa utifrån den målgruppen som hon jobbar med. Så. Ja, jag tror att jag stannar där. Och du menar att utifrån den målgruppen hon jobba med, då är det vissa av de här perspektiven viktiga att lyfta. Precis, för att hon ska skapa tillsammans med sina medarbetare en bra verksamhet för dem de är till för. Och då är det kvinnor och män, flickor och pojkar, kanske inte flickor och pojkar på äldreboende, men i alla fall. Och deras anhöriga som vi ska svara upp emot. Och vad är det då vi ska gå in och skruva med där? Ja. Mm. Och beroende liksom på, det ser annorlunda ut i Simrishamn kanske än i Botkyrka där jag jobbar. Så det är också den lokala kontexten. Mm. Hur ser den ut? Mm. Tack. Jag tänkte fråga dig, Victoria. Du kan ju tänka både utifrån ett politiskt perspektiv och utifrån ett akademiskt perspektiv. Men jag tänkte att vi ska komma in på det som Anna pratar om. Alltså hur det faktiskt ser ut i vardagen, i verksamheten. Mm. Alltså att för det är lätt att prata om debatten om intersektionalitet eller den feministiska rörelsen. Men om vi går ner till att prata om Sverige, där vi lever, olika verksamheter, alla ni, vad ni jobbar och vad ni rör er. Hur långt har vi kommit med intersektionalitet och vad är målet? Jag tycker att vi har i alla fall frågan på tapeten. Alltså. Vi diskuterar i alla fall det, vilket är en bra början. Men sen så måste man kanske förstå vad begreppet egentligen innebär. Och jag tänker att det är en viktig del av att arbeta intersektionellt. Ofta så är det, tror jag, att man lägger liksom olika diskrimineringsgrunder på varandra. Så det blir en additativ intersektionell analys istället för att förstå att det är själva samverkan. Alltså att förstå hur, när man har olika positioner, till exempel om man är en svart kvinna som är lesbisk, att förtrycket är intensifieras på ett annat sätt än om du är bara, om du är en vit kvinna och lesbisk. Så har du liksom, det finns en intensifiering av förtryck. Och jag tror att det var det också som Kimberly Crenshaw tog upp från början, och det är det man liksom glömmer bort, att det är inte lika, vi är inte lika förtryckta, och att man måste liksom erkänna den här skillnaden först för att kunna göra en förändring. Och då tänker jag att i verksamheterna så pratar man mycket om mångfald, men man pratar inte om olikhet, alltså skillnad. Vad gör skillnaden?
Och många gånger så vill man, när man pratar om mångfald, radera bort våra skillnader. För att man vill liksom på något sätt bygga allianser utan konflikter, utan problem. Men intersektionellt arbete innebär att det är olika. Man måste liksom erkänna att folk har olika positioner och att den här skillnaden faktiskt måste erkännas och respekteras och inte raderas bort. Till exempel då, om man kommer i en verksamhet där det är flest vita medelklasskvinnor och man är då en svart kvinna och tar upp det här med vithet och svarthet och det inte erkänns som en relevant diskussion, då blir det ju problematiskt, för då kan man inte prata om det förtrycket som man upplever som svart, eftersom man inte kan prata om vithet. Och jag tror att som antirasistisk feminist så brukar jag prata väldigt mycket om vithet, därför att vi lever i ett vitt normativt samhälle i Sverige. Och att prata om normen, alltså att vara normkritisk, är en del av det intersektionella arbetet. Så man måste liksom se, vad är normen på vår arbetsplats? Är normen mest kvinnor som är medelklass, som inte har några funktionshinder, som är heterosexuella? Är det det som är normen på arbetsplatsen? Ja, men då ska man vara kritisk mot den normen. Det är ju inte det som är normalt. Alltså bara för att det är normalt betyder inte att det är det som ska gälla, så att säga. Så att vara normkritisk är en del av det här. Och då måste man också förstå, erkänna de här perspektiven som utmanar ens maktposition. Därför att intersektionalitet handlar också om att förstå makt och att, hur man kan öka makten för de som har lite makt så att de kan få mer inflytande. Och för att kunna göra det, då måste man också få prata om sitt förtryck och att den diskussionen är relevant för verksamheten. Och när man förstår till exempel vithet och hur vithet är egentligen en position som oftast inte markeras. Svarthet markeras oftast som problematisk. Men man markerar inte vithet som något problematiskt. Och vithet har ju med sig en historia av förtryck av svarta människor. Så att när svarta människor kommer in i ett vitt rum så finns den historien med i det mötet. Och eftersom vi inte pratar om till exempel, vi pratar mycket om etnicitet i Sverige, men vi pratar inte om ras till exempel. Begreppet ras är ju nästan, i andra länder, i engelskspråkiga länder, pratar man om racial relations. Men i Sverige så pratar vi inte till exempel om ras. Och då kan man inte heller prata om rasdiskriminering. Alltså som är baserade på vithet som privilegieras och svarthet som förtrycks. Och till exempel för mig då som svart kvinna så diskrimineras jag inte utifrån etnicitet. Eftersom min etnicitet är inte synlig på mig. Ingen vet vad jag har för etnicitet. Jag är Muganda från Uganda. Från Baganda-folket. Och det är ingenting som någon diskriminerar mig för. Eller hur? Frågar publiken. Ja. Så jag diskrimineras på grund av min hudfärg. Och det är rasföreställningar som gör att jag diskrimineras. Stereotypiska rasföreställningar om svarthet. Och de skapas inte av svarta människor. De skapas av vitheten som en privilegierad position. Så att det är intressant. Om man nu har den förståelsen, om man har det här på den här, i den här ideala platsen som vi pratar om, då så finns den här medvetenheten och man pratar om allt det här. Och då är också, om man tänker när det sen ska få utväxling, för många som är här, de jobbar ju med en verksamhet. Och då gäller det liksom, vad är målet, vad ska det leda till på äldreboendet till exempel, eller på någon annan kommunal verksamhet där man finns, att ha det här intersektionella, så man tänker det konkreta praktiska. Ja, det gäller liksom att stärka de grupper som inte har inflytande. Att man faktiskt använder sin maktposition till att hjälpa de grupperna. Och att erkänna deras verklighet som viktig. Att man inte hela tiden jobbar efter att liksom likforma verksamheten utifrån en modell. Och den modellen är oftast de som har makt och inflytande, det är oftast de som man oftast ger mer resurser till. Det är de resursstarka som kräver, som tycker till exempel om nu ska, som liksom har tid att kräva omvårdnaden för sina föräldrar, som känner till systemet, som kan liksom kräva de här rättigheterna så att de förverkligas. Det är ju enklare för resursstarka människor, men så finns ju de som inte har den möjligheten, inte förstår systemet. Och hur man kan få sina rättigheter förverkligade i verkligheten. Det är en sak att ha rättigheter på papper, men de måste ju förverkligas. Och då måste man ju som verksamhetsledare
se den här olikheten i hur makten är fördelad mellan olika grupper. Och finns det till exempel personer med utländsk bakgrund som där man ser att de skulle behöva språk, hjälp, alltså tolk, de skulle behöva olika insatser, så måste man kanske lägga ner lite mer tid för att se till att de får de här insatserna för att också kunna få sina rättigheter tillgodosedda. Mm. Det gäller att vara uppmärksam. Uppmärksam på olikheter och hur folk faktiskt, hur deras tillgång till rättigheter ser olika ut helt enkelt. Och viljan att vilja förändra det. Så det är en vilja att vilja förändra. Det är, man måste ha den viljan. Tack. Tack så mycket. Maria, jag tänkte fråga dig den här bilden här. Hur långt har vi kommit i Sverige? Hur duktiga tycker du vi är på att ta med ett funktionshindersperspektiv i jämställdhetspolitiken och kanske vice versa ett jämställdhetsperspektiv i funktionshinderspolitiken? Vi har blivit mycket bättre på att ta med det i jämställdhetspolitiken, men vi har lång väg kvar. Absolut. Jag är ju dessutom ordförande för Lika Unika och vi gjorde igår ett uttalande inför Forum Jämställdhet om att den nya jämställdhetsmyndigheten måste få ett tydligt direktiv att ha ett funktionshinderperspektiv med i sitt arbete. För vi vet ju att om man inte nämner det så glöms det bort. Och då finns det inte, och då ser man inte på att okej, en viss del av det här handlar om det som vissa kallar då för funktionsmaktsordningen och inte bara för andra maktordningar, utan den, alltså funktionshinderperspektivet måste finnas med, för annars så glöms det bort, det vet vi. Det var en aha-upplevelse för några år sedan i Almedalen när både Åsa Regner och sen som ny då jämställdhetsminister, och sen lyssnade jag i seminariet efteråt på Maria Arnholm som tidigare jämställdhetsminister. Båda två var väldigt duktiga på att ha med många perspektiv i sin feministiska analys och i sitt jämställdhetsarbete och engagemang, och det kändes väldigt väldigt bra, men vi måste hela tiden, vi är inte framme. Många kommer ihåg det, många gör det inte. Jag lyssnade på flera igår som absolut inte kom ihåg det, även om man räknade upp många perspektiv. Så att det är jätteviktigt, för om man inte pratar om det så glöms det bort, och då blir det utestängning och diskriminering, och då kommer vi inte till rätta med den här maktobalansen. Anna, du finns ju då till vardags i en kommun, och oavsett vilken organisation man är i, en kommun, ett land, region, landsting, företag, då är det ju budgeten det viktigaste styrdokumentet, och det är där som all politisk ambition, alla analyser man gör ska översättas till praktisk politik. Vad tänker du liksom när du tänker på den processen och att ha med ett intersektionellt perspektiv? Ja, jag tänker att det är svårt överhuvudtaget med budget. Men jag menar, för mig så är egentligen budgeten, det är det där slutdokumentet, och det är jätteviktigt. Men det är budgetprocessen som är det intressanta. Och för mig så börjar budgetprocessen med att man gör en analys. Ofta utifrån att man följer upp resultat, man gör en analys och sätter det i ett större sammanhang. Där behöver vi ha med de perspektiv som är relevanta för det just då. Och det kan det handla om den del av budgeten som handlar om äldreomsorgen eller som handlar om skolan eller någonting annat. Där börjar analysen och där lyfter vi de perspektiv som är relevanta. Och där tänker jag så här, oavsett, för jag vill koppla lite till det här med perspektiven och hur bra vi är på att integrera varandra, så att säga. Och då tänker jag också så där att det, oavsett vilken grupp, så här långt, alla de jämställdhetsanalyser jag har gjort genom åren, utifrån olika verksamheter och därmed också utifrån olika grupper, så ser vi att oavsett grupp så har flickor och kvinnor sämre villkor i de verksamheterna och i samhället i stort än motsvarande för pojkar och män i den gruppen. Och det måste vi liksom ha med oss. Men i vilket fall som helst, man gör den analysen, man använder de perspektiv som är relevanta. Och sen utifrån det så sätter man upp mål. Det är egentligen den allra viktigaste delen, tänker jag, av en budgetprocess. Och utifrån det sen fördelar man resurser. Och då behöver man vara, ju mer specifik man kan vara när man sätter upp ett mål, desto bättre är det.
För det är då det blir leverans och det är då också man kan ställas till ansvar till årsredovisningen som egentligen kanske är det ännu viktigare dokumentet än budgeten. Och i det här så kan vi se att det finns ett antal kommuner, bland annat min egen, vi har jobbat för att försöka göra det här. Men just i själva budgetdokumentet, det är väldigt svårt att härleda resurser bakåt. Både när man kan ha utifrån en skolpeng, då blir det lite enklare. Vi kan räkna kostnaden per brukare i äldreomsorgen och så vidare. Men vi bryter inte väldigt sällan sen ner det i vår budget och ännu mindre också i redovisningen på hur resurserna väl utfaller. Men jag tänker, Victoria, det du tog upp, det här, hur svarar verksamheterna upp emot olika grupper? Vi behöver ju ta ett tag där och komma längre. Och det första steget tänker jag så här, jo, det är att dela upp det på kön. För det kan vi göra i väldigt stor utsträckning. Vi kan också, som vi har gjort i den kommun jag jobbar, att där är utgångspunkten för alla mål, det är att vi ska uppnå lika goda resultat för kvinnor, pojkar, flickor och män i alla våra stadsdelar. Och det där med alla våra stadsdelar, eftersom de är så uppdelade demografiskt utifrån social bakgrund, utifrån flerkulturell bakgrund och så är det ett lite trubbigt sätt med att ändå försöka nå liksom en intersektionell förståelse och grund för en analys. Och då är ju det målet. Vi ska uppnå lika goda resultat oavsett vad man är utifrån det. Och sen så för den enskilda verksamheten, där kan det bli relevant att ha ännu tydligare mål. Och ser vi till exempel inom kultur och fritid när det gäller deltagande i fritidsaktiviteter som vi hade i några av våra kommundelar, att framförallt tjejer med utrikesfödda föräldrar var underrepresenterade. Ja, men då satte man det som mål för nämnden, att lyfta just den gruppen. Då innebär det också sen på verksamhetsnivå när man fördelar sina resurser, framförallt personalen, för det är ju den viktigaste och dyraste resurs vi har. Då måste man destinera sina resurser för att jobba, hitta de tjejerna, försöka tillsammans med dem att skapa en verksamhet där de vill vara. Så. Och då blir det liksom jämställdhetsintegrerad budget i praktiken. Och då får man också de här andra perspektiven utifrån vad som är relevant för den verksamheten och som bidrar till en nytta och en förbättrad verksamhet. För det är ju det vi vill uppnå. Ja, det var ett långt svar. Men, ja. Men tolkar jag dig rätt om det du säger, liksom att en konkretisering av det här och när man jobbar med en budget till exempel, det är just till exempel målen, att man kan tänka då utöver kön, vilka andra... vilka grupper av kvinnor och män, flickor och pojkar är det här som har liksom, som vi behöver verkligen fånga och att lyfta fram det i målet? Jag gör en riktigt bra målgruppsanalys. Så. Victoria, du ville kommentera kort. Ja, jag vill bara kommentera där. Jag tycker det är jättebra att man liksom verkligen har det som mål, att man tänker igenom det när man sätter då budgeten. Men det är också att fråga sig, vilka är det som sätter budget? Alltså när man pratar om vi sätter budget, det är det vilka vi är. Ofta så handlar det ju om att vi måste få in en representation av olika personer som har makt över budgeten. Det ska inte vara, ofta är det samma typer av människor som har makt i samhället. Och jag tror att vi måste, för att kunna komma vidare så behöver vi den här olikheten, måste också finnas där makten finns och där man faktiskt har ett inflytande för att kunna komma in verkligen med sin egen verklighet. Så att jag tror att vi har mycket att göra där. Att hur ska vi förändra strukturer? Hur strukturer förändras genom att man faktiskt tar in personer så att det inte bara är en viss grupp människor som alltid är de som bestämmer och sätter agendan. Även om man inkluderar folk, men man inkluderar dem lite under ojämlika förutsättningar, tänker jag. Anna, du ville kommentera. Ja, men jag tänker, det har vi också ett mål för i min kommun, men det tar ju lite tid att göra det. Och under tiden så måste ju alla som jobbar i verksamheten ändå få redskapen för att göra det. Och jag tänker så att, ja, nej men jag kan inte identifiera mig med hur det är att vara. Jag är född liksom vit, som exempel. Men jag är också född i en fabriksarbetarmiljö. Jag har en erfarenhet av en annan typ av
underordning som jag bär med mig. Och jag tänker att vi alla är liksom empatiska varelser. Och om vi också får träna det utifrån liksom en teoretisk förståelse, så tror jag att vi alla liksom kan komma ett bra steg längre på vägen. Och innan vi ska vi vänta tills alla ekonomichefer liksom har en jämn representation av hur befolkningen ser ut, då får vi vänta alldeles för länge. Så frågan är, vilka redskap liksom ska vi ge oss som befolkar våra organisationer på olika sätt tills dess? Och jag tänker att jag tycker att vi är på väg att börja hitta sådana redskap och pröva det tillsammans. Och det måste vi göra. Skulle man kunna tänka sig, för vi pratar ju om jämställdhetsintegrering hela tiden, är det liksom, håller det på att bli intersektionalitetsintegrering, att allt alltid ska integreras? Alltså, intersektionalitetsintegrering förstår jag inte som begrepp, om jag ska vara ärlig. Jag tänker också att det där skulle bli väldigt knepigt som begrepp, för att jämställdhet, det utgår från att vi har ett jämställdhetspolitiskt mål, och än så länge, vi har ingen intersektionalitetspolitik på det sättet. Men jag tänker också, det var någon som sa det här med att jag tror att det är bra att vi har olika politikområden, därför att vi då i det här kaleidoskopet så går vi in och kan vara skarpa och att se utifrån en liksom ingång. Och det är också så här, för att ibland kan vi också ha målkonflikter. Och jag tänker att vi vill ju inte ludda till saker och ting. Vi vill ju se verkligheten liksom så skarpt det bara är möjligt. För att i grunden också sen, ibland kan det vara målkonflikter. Att vi ska kunna prioritera och göra då en medveten prioritering. Ofta så sker det i vardagen, men det kan också bli föremål för politiska beslut. Och att det, jag tror också att det skulle vara ett begrepp som skulle vara svårt att förstå av chefen för äldreboendet. Men om hon, för det är oftast en hon, har i uppdrag, du ska skapa en lika god verksamhet för kvinnor och män oavsett vilka de är. Och du ska ha med dig du ska få med dig liksom en grundkunskap kring liksom grunden utifrån forskning och utifrån teoretisk bakgrund, att det är det här du ska hålla utkik efter och titta på. Men sen har vi den här uppföljningen. I grunden, vilka får del av äldreomsorgsinsatserna? Hur nöjda är det? Vad är det? Ha en brukardialog. Vad är det som de tycker saknas? Vad svarar vi upp? Vad är det för frågor som vi sen liksom tar tag i? Vad är det som inte tar tag i? Och så vidare. Det är alltså grunden för en verksamhets- och kvalitetsutveckling. Det är att börja med, vad är det som våra brukare, eller de som borde vara brukare, för det är också det. Det finns ju en större population, som Victoria var inne på, som kanske inte ens efterfrågar och inte vet sina rättigheter. De behöver vi hitta. Och vad är det för verksamhet de efterfrågar? Och det tror jag vi måste göra i våra verksamheter. Och det är också en demokratisk fråga. Det handlar om legitimitet liksom, för våra samhällsinstitutioner. För vi har alla rätt till den på lika villkor. We're going to invite Finn McKay back up, and then while you're making your way up, and I'm going to ask you one more question. När vi pratar om det här så är det ju, eftersom vi ska prata om intersektionalitet, så att när vi pratar om jämställdhet och lika service för både kvinnor och män, flickor och pojkar, så är det väldigt binärt. Och jag vet att det är någonting som man brottas med i många kommuner, landsting, regioner, verksamheter där det finns. Hur ska vi göra med det här? Eftersom vi är fast i det binära tänkandet när vi tänker på kvinnor och män, flickor och pojkar. Vad tänker du kring det? Ja, alltså jag tänker så här, alltså hela teorin om genussystemet handlar ju om att okej, vi föds med ett biologiskt kön, men det ska inte spela roll. Det är min tolkning av genussystemet. Det ska finnas lika många sätt att vara om man är född biologiskt som man eller biologiskt som kvinna, eller för en del om man har en osäker kön när man föds biologiskt, så ska det finnas liksom hur många olika sätt att vara det på som det finns människor. Det ska helt enkelt inte spela någon roll. Och då tänker jag, samtidigt så vet vi då ju, och som Finn också var inne på, att vi bemöts utifrån den könstillhörighet så att säga som vi har. Och att där utifrån samhällsproblemen som vi har framför oss, då spelar det roll att kunna följa upp utifrån kvinnor och män. Så att jag tänker att
Nej, genussystemet innebär att det ska inte spela roll. Jag ska kunna klä mig, bete mig, skratta, skriva med benen vad jag vill, liksom, oavsett vilket kön jag har. Nej, men så. Men vi måste kunna följa upp på den samhälleliga nivån utifrån att det ändå spelar roll. Så att, ja, jag vet inte om det var svar på frågan. Vill någon annan i panelen kommentera den grejen? Med binära och icke-binära? Ja. Nej, jag tycker det är viktigt att man pratar om olika sorters kvinnor, alltså olika kvinnor, och att man också lägger till och icke-binära, och att man också pratar om transkvinnor, och att man har ett inkluderande språk. Och där tror jag att vi alla måste jobba mer på det, helt enkelt. Alltså hur vi pratar, så att folk känner sig inkluderade i rörelsen. För ofta så faktiskt är vi väldigt normativa, alltså vi utgår hela tiden från standarden, liksom. Heterosexuella vit medelklasskvinnan i den feministiska kampen, och det är ju det som har varit kritiken, intersektionella kritiken kom ju just från det. Och om man inte medvetet, alltså vi måste vara medvetna om det även inom gruppen, till exempel när det gäller funktionshinder gruppen, där finns också olikhet. Där är ju också alltså att insatserna kanske kretsar kring vita kvinnor snarare än att det finns också folk som har funktionalitet som är svarta, som är muslimer och så vidare. Hur når man dem? Så att det är olikheten inom och mellan grupperna måste vi hela tiden hålla reda på. All right, so Finn, have you been managed to understand some things of what have been yes, said? Some things, yes. Some things. Do you have any thoughts that you would like to share? I mean, I do agree with some of what I could get. I agree with things that people have already said. I suppose it's important to remember that it should not fall on the shoulders of those people who face most disadvantage to have to keep reminding those in power about their existence and about the struggles that they face. And in fact, it is those people in power who need to change, who need to widen their perspective. And ultimately, they need to change in a big way because they need to look like the people they govern. So those people who have been made other historically need to be in power, and facilitations need to be made to get them into power, imperfect as those systems are. And we can't affect systems if we don't acknowledge how they work. An intersectional approach, it requires us to understand the standpoint of others and to reflect on differing levels of privilege so that we can have a bigger picture, so that we can ultimately make a difference, because we can't afford to miss out, we can't afford to exclude voices, because those people who are most affected by systems of power, they are at the sharp end of power, they know how it works, they know where the fractures in those systems are, and if we want to take those systems apart, then we need the knowledge and experience of those people to be at the forefront of our movements. Intersectionality sounds like such an academic term, but you could exchange an intersectional approach to mean empathy and vision. But when people are at the top of a social heap, it's very hard to see the lives of the people underneath. You just look out at all the lovely views and you think everything looks fine. You don't see the view from the people underneath. So it's about expanding our own standpoint, really, and developing human empathy. You know, we've been trained to follow these structures. We've been trained to follow these terrible fractures in our society, and that's good news in a way, because if they're made, then they can be unmade, and that's the point of an intersectional approach. Great. We're going to have some questions from the audience. So if you like to pose a question, then put your hand up, and then while the microphone gets to you, I will ask you one more question. So what I want to ask you is, all of you, is every perspective all important all the time? Are all the different perspectives always important? If you agree, put your hand up. No one agrees. I think I'd need some more qualification, though, yeah. But you understand the question, right?
är alla perspektiv alltid viktiga? Samtidigt, sa du. Samtidigt. Yeah, at the same time. Samtidigt. No. No. Maria, would you like to comment? Almost every time. But it's no, I cannot say 100%. No, but very high up. Anyone else? Victoria? In English or Swedish? Are you fine with English? I think that it's important to always see that there is power. And that we can't, we are not all on that same level all the time. If we were, then there wouldn't be any problems. Exactly. So there is, the power aspect is the most important thing when we talk about intersectionality. And who gets to speak for whom, and you know, whose voice is recognized, and where, and how to create mutuality so that those who are oppressed, like you said, do have voices in structures that actually are there to silence them. Okay, so the next one is gender always important? Is gender always an important perspective? Yes. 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 Okay, on this we agree. All right, do we have the question over there? Yeah. So your name first and then the question? Linda Levå heter jag, Kommunförbundet Skåne. Här är väldigt tvära kast. För 14 timmar sedan så satt jag här på en liten talkshow där man pratade om att intersektionalitet gav oss en grumligare blick och att allting hade geggats ihop. Jag tror det var Gertrud Åström och Yvonne Hirdman och Ola Wong som var här. Jag hoppas att de är här nu och får höra och lära. Men min fråga till er är, hur bemöter vi det argumentet som liksom skapar split inom rörelsen? Hur bemöter vi det här att allting geggas ihop? Vi kan inte ha 7 perspektiv i huvudet samtidigt. Vi kan enbart tänka kvinna, man, pojke, flicka. Tack. Vill du kommentera på det, Anna? Det jag tänker är just att vi inte ska gegga ihop. Alltså det är i alla fall min ingång. Nej, men jag tänker som sagt att kön alltid spelar roll. Jag tänker också att utifrån en likställighetsprincip och utifrån kvinnokonventionen, att ibland så får man också säga att om det inte är några skillnader, då behöver vi väl inte skriva ut både kvinnor och män i den där redovisningen. Jo, men det behöver vi göra, för att det är ändå en grundläggande ingång och som vi också kan följa upp, och då ska vi också visa att vi har säkrat upp, men vi har inga skillnader, så det är viktigt. Men jag tänker utifrån det att just det här att jag tror att det är viktigt att vi har en funktionshinderspolitik eller vad det nu kallas för. Vi har en jämställdhetspolitik, sen integrationspolitik har jag mycket funderingar kring det begreppet, men området behöver adresseras på något sätt. Och just för att vi ska kunna hålla olika perspektiv och vi använder dem när de är relevanta. Och också istället för att gegga ihop, att vi också tydliggör ibland om det också finns konflikter emellan. Och ytterst liksom utifrån en demokratisk transparens, att man kan ställa till svars och att man kan ifrågasätta liksom de val och sånt som har gjorts. Så att, vi behöver hålla flera saker i huvudet, men inte alla perspektiven alltid samtidigt, utifrån relevans och hålla isär dem för att också kunna diskutera de beslut som fattas och de resursfördelningar som görs och så. Men det du säger ändå att det finns en sanning i att om vi har för många perspektiv, alla perspektiv samtidigt, då blir det suddigt. Så det kan bli det, men sen är det också så här, som sagt, jag är byråkrat liksom och tänker mycket kring de praktiska implikationerna. Det är också så att bara om vi nu tar det här med, liksom, gå tillbaka till det där med uppföljning. Rent praktiskt ibland kan det bli väldigt knepigt. Vi har till exempel jättestora problem med medborgarundersökningar på olika sätt. Brukarundersökningar. Folk, inklusive jag själv, är skitless på att svara på frågor liksom med enkätundersökningar. Så vi har jättedålig liksom, svarsfrekvens ofta. Om vi nu ska följa upp, och det handlar också om det här med icke-binära, om vi nu skulle följa upp utifrån 3 kategorier till exempel i medborgarundersökning, om vi dessutom ska göra det kanske utifrån självskattad identifikation kopplad till flerkulturell bakgrund, stadsdelar och så vidare. Vi behöver fråga så hiskligt många människor som inte kommer att vilja fråga. Vi får inga bra underlag. Vad vill jag säga med det? Jo, vi måste väga liksom ibland också de här praktiska implikationerna
och hitta olika sätt liksom att få fram data. Och sen så får vi måste kunna använda, dels måste vi kunna få fram och vi måste kunna använda det vi tar in på riktigt. Så att vi inte bara slänger upp saker, för det är då det blir ludd och det är då det blir, ja, nu kommer jag inte ihåg vad du använder för ord, men liksom det är då vi riskerar att sudda ut det. Så vi behöver vara väldigt klara, vi behöver ha tydliga frågor och utifrån det tar vi de perspektiven som är relevanta. Ja, det var en lång utläggning. Vår tid är slut, men Victoria ska få kommentera kort. En liten fråga, och det här är viktigt för att jag känner att jag sitter i ett rum där jag är nog den enda svarta kvinnan här. Kanske, vi kanske är två. Alltså jag vill bara säga det, att det är ett vitt rum. Alltså vi måste få en kvinnorörelse, en feministisk rörelse som är mycket mer, liksom, har mer mångfald och olikhet. Så att inte de som exkluderas är rädda att komma in i den feministiska rörelsen för att de känner sig inte hemma. Och då tycker jag att de frågan som jag har lyft fram om ras, till exempel, att jag skriver I would like to ask you about race and how because I always talk about race and whiteness and I always say that Sweden is a very white normative society and that, you know, whiteness is a power structure that we also need to include in our analysis. And it's very rare that we do that in Sweden. So I just want to hear your comment about that, if it's okay. Yeah, sure. I mean, I completely agree with you. It's very rare. It's quite rare for us to talk about it in the UK as well. I think with all of these categories that we talk about, these strands, they garner up only certain people in our imaginations. So it's as if only black people have a race. Only gay people have a sexuality, only women have a gender. These labels, these signs, we know what they mean, and they're only applied to certain people because those are the people that are on these lists about protection and in need of mitigation. I mean, in the UK we use a term intersectionality a lot, and in the feminist movement it's used a lot. Whether it happens in practice is another story. Our feminist movement is dominated by white women, by educated middle class women. It is. You know, women are not saints and angels. Feminism, it doesn't exist in a bubble outside of society. It mirrors the same inequalities, unfortunately, that are in society. So we're in this ironic position of being in a movement trying to take apart harmful social structures while we ourselves are also living and a product of those harmful social structures. All of these, the opposite of those categories need to be problematized. We need to problematize white supremacy. We need to problematize whiteness being always taken as the norm and as the beginning. And we need to do the same with men and masculinity. Some of the backlash that we saw to the women's marches from so-called men's rights movements about why is it just women, we're all affected, why is it called a women's march? Well, the tables were turned there because, of course, for centuries, women have been told that mankind means human, that man is the norm, that man is the first point of where humanity begins. And then those people didn't like it when it was turned around. I think that kind of troubling is good. I think turning the gaze away from people that are already incredibly scrutinized and instead putting it onto the more powerful side of that binary is a good idea. Let's talk about whiteness as an identity. Let's talk about the doors that it opens for us. Let's talk about the privileges that it gives us. Let's talk about how it has shaped us. And I think us white women in the feminist movement need to be doing that as part of our consciousness raising process. And we need to be giving space, as I'm proud that feminism has always done, to the emergence of black feminism, from which we've learned so much. And although the feminist movement often flagellates itself for not being good enough, not being intersectional enough, I think at least black feminism found a home here in the feminist movement.
and is leading us all forward. And I think actually it is one of the most self-reflexive and progressive social movements going. And long may that continue. But it's an aspiration. Oh, that's Och det blir de sista orden för det här samtalet. Vi har dragit över lite, men vi var lite sena igång och nu är det fika, så hoppas ni tycker det är okej. Okay. Jag ska säga, för de som ska gå på passet inspektionens roll efter det här, så är det två talare som har fått förhinder där, Anna Skarhed och Maria Hemström Hemmingsson. Så att om det är någon som speciellt vill lyssna på dem, så kan ni veta det när ni väljer nästa pass. Så tack så mycket!